Hallå där! Välkomna till kanalen. Peter har ni här. Det är dags att göra en liten uppdatering på vad som är på gång. Och det finns en hel del på gång faktiskt i den här kanalen som vi håller på att jobba med. Det är kanske därför det inte har kommit ut så där jättemånga filmer de senaste veckorna. Senaste filmen vi gjorde nu var ju om scenkonst när vi var ute med barnteatern. Och det håller vi fortfarande på med. Och så i denna filmen så tänkte jag faktiskt att jag skulle ta och jag tar med lite grann på några små klipp och berätta lite grann vad som är på gång. Vad ni kan förvänta er under hösten på den här kanalen. För nu händer det mycket. Jag ska på ett möte nu nämligen som är väldigt, väldigt spännande. Så häng med vet jag. Mötet kanske inte kommer att hänga på just denna gången, men om allting faller ut väl på mötet idag så kommer det här att bli en liten programserie på den här kanalen som indirekt har någonting med husbilslivet att göra. Och det är jag lite spännande på. Jag fick ni en sån här cliffhanger som det heter. Så att det finns ju en anledning då, ytterligare en anledning faktiskt att hänga kvar och prenumerera på kanalen för det som komma skall. Men om vi backar lite grann, vad har jag gjort den senaste månaden? Jo, familjen har ju nu jobbat på ganska intensivt. Och om man tittar för min del så har det ju varit barnteatern som gäller, Loranga Mazarin och Dattan Yang. Det hade varit, jag vet inte om ni har sett det, men jag bjuder på ett klipp här, så titta här får ni se. Korv i alla former och modeller. Stora, långa, smala, tjocka. Kom och köp! Vi kan ge korv till tigrarna! Men vilken bra idé! Ja. Vänta lite. Herr korvgubbe, vi vill köpa korv. Jaha, här var det korv. Jaha. Vad får du eller vad får vara? Vi vill ha korv som tigrar blir mätta på. Jaha. Ja, ja, vi har frukostkorv, falukorv, ölkorv, grillkorv, prinskorv, prickekorv, varmkorv. Och då tar vi varmkorv, minst 1000 stycken. Men oj, de behöver ju inte vara varma. Ja, ja, det var mycket korv det. Har ni många tigrar också? Ja. Oj. 1000 korvar, det blir 1000 kronor. Ja, det låter som en bra affär. Langa hit korvarna här nu ska vi se. Men Loranga, har vi några pengar? Nej, men håll med om att det lät bra. Herr korvgubbe, vi har inga pengar. Inga pengar? Nej. Va? Inga korvar. Ja, men du kan väl komma tillbaka en annan dag och få betalt. Jag har pengar hemma. Alltså, du har pengar? Det är. Du har 1000 kronor. Har jag säkert. Ja. I förra veckan så hittade jag en hundralapp bakom elementet i badrummet till exempel. Ja, bakom spisen där finns det monopolpengar som vi tappade när vi gick till bank. Ja. Ta ni karvarna så skriver vi ett kvitto på det här. Ett kvitto, ja. Så bara skriv på det. En spännande och kul föreställning med mycket bus och lek framför allt. Den är väldigt rolig att göra kan jag säga. Och publiken som kommer uppskattar den. Vi kommer att spela den nu ett par föreställningar till här nu under hösten. Och sen så kommer vi fortsätta under våren med den. Sen blir det lite sommar på Öland om det är planerat i alla fall. Så har ni vägarna förbi så kom och titta. Funkar både för barn och vuxna, tro mig. Vad har jag då mer gjort under den här senaste tiden? Jo, jag har nämligen fått möjligheten att hjälpa en verkstad med att dokumentera ett häftigt projekt. Det här är alltså en DKV från 1953 som ska restaureras. Och när det handlar om bilar så är min bror är ju inblandad. Det är ju så han ställde frågan till mig. Skulle du kunna tänka dig att filma lite grann på det där och hjälpa oss med det? Så jo, det har jag faktiskt gjort. Och det här är ett spännande projekt. Det här är alltså en bil som har stått inomhus. Ja, den senaste besiktningen var 1968. Så den har stått inomhus ungefär i början av 70-talet i en tvättstuga. Ja, ni hörde rätt. Tvättstuga.
Och vi var och hämtade den bilen där vi. Så den ska du restaurera. Så de har nu 8 månader på sig att sätta ihop den. Under den resan så har jag fått uppdraget helt enkelt att dokumentera hela renoveringsprocessen. Så en gång i veckan så följer jag detta arbetet. Och det här är ju bilder som ska, och filmen som ska publiceras på deras kanal. Det är Sörby Autocenter i Ronneby. Deras YouTube-kanal. Kan lägga en liten där eller vad det nu blir. En liten länk, blänkare för det. Just nu så har det inte kommit upp några filmer. Men 1 november är tanken att första filmen ska släppas. Och sen blir det en film i veckan då. Och det kommer att bli väldigt, väldigt många filmer. För det är mycket jobb som ska göras på den här bilen. Men jag kan väl redan här nu ta och bjuda på en litet klipp därifrån, så får ni se vad som komma skall. Så titta på det här får ni se. Spännande projekt. Ja, gammal bil i ett sånt skick. Som ni såg på bilderna så den är inte ett kexpaket utan den är faktiskt väldigt välbevarat. Och han som har haft den innan, han har renoverat väldigt mycket. Men det är en speciell bil för den är väldigt ovanlig. Det finns alltså, de är lätträknade de som finns kvar i livet. Och jag är faktiskt på väg ner nu för att göra nästa film ner till Ronneby och ska vi göra ikväll där de ska lyfta ut motorn på den här. Och motorn är lite speciell för den är lite grann som en mopedmotor, inte som den här vanliga motorn. Men jag fick läsa på lite grann. Den är vattenkyld men har ingen vattenpump. Den har inga ventiler som en traditionell bil med kammaxel och alltihopa vad det innebär. Och den har dubbla tändspolar. Men den är tvåcylindrig och treväxlad. Så det är en ovanlig bil men ska bli väldigt kul att följa när det väl är färdigt. Den ska ställas ut på en mässa som heter Nostalgica. Vill minnas att det är Bilsport som ligger bakom den mässan. Och det ska vara i sommar 23 ska det vara och då ska bilen vara klar. Så ni får följa med om ni hänger med på de filmerna på deras kanal så får ni helt enkelt följa med när den renoveras, plockas sönder, sätts ihop. De ska byta klädsel och fixa det. De ska lacka om den. Ja, säg det de inte ska göra med bilen. Den ska i alla fall bli i ett slags originalutförande. Så mycket det bara går. Så det ska bli spännande. Vad har jag mer för planer? Jo, när vi var på Elmia, kan lägga ett kort också för det. Det var ju 3 filmer på Elmia blev det. En som handlade bara om husbilar och en som handlade bara om plåtisar och faktiskt en film som handlar om vår resa upp till Elmia. Fantastiskt roligt. Rekommenderar Elmia om ni inte har varit där. Man behöver inte köpa husbil. Man kan upp och titta, få inspiration, träffa likasinnande och allt runt omkring. Väldigt, väldigt roligt. Men i alla fall, när vi var på Elmia så började vi prata med BSR. BSR är ett företag som ligger i Växjö. De jobbar med motoroptimering. Vi har haft lite samtal med dem och de vill gärna att jag kommer upp med min husbil och gör ett litet reportage. Och självklart sa jag, det hade varit spännande, lite kul. För vi har ju själv funderat mycket på det här, hur man kan optimera, hur man kan få bättre effekt i sin bil och bättre vridmoment och alltihopa. Så att, är det så att du redan nu har någon fråga till BSR så får du gärna skriva en kommentar här nere. Så tar jag med mig den.
För jag ska dit där om några veckor till BSR och helt enkelt göra det. Inspelning där, vi ser fram emot det. Jag ska också testa före och efter på min husbil om blir det något bättre vridmoment. Är den starkare? Är den bättre? Och alla grejer runt omkring. Så det ska bli spännande tycker jag. Men blir det några resor då med husbilen? Ja, det blir det. Vi planerar att åka ut på det så kallade höstlovet vecka 44. Så planerar vi nämligen på att åka. Varför någonstans än så länge? Det är inte klart. Men vi ska ha ett litet möte med Linda och Jonas. För Jonas, han har kommit hem. Juhu! Efter många månader ute på sjön och på jobb nu så har han äntligen kommit hem och då är det dags, då är han husbilssugen. Så då ska vi göra en liten resa med dem ett par dagar och den kommer självklart att filma. Var vi tar vägen, det vet vi inte riktigt än. Någonstans i Sverige, någon aktivitet blir det. Men det ska vi planera här de närmsta dagarna, vad vi ska ta vägen och göra. Det tycker jag ska bli spännande. Och det är bra för mig också. Jag är spelledig under den veckan där så att jag har inga föreställningar. Så då sticker vi ut med husbilen en sväng. För det var länge sedan vi var ute nu. Ja, jag saknar husbilen. Och ni som är ute och kör. Jag följer ju väldigt många YouTubers som är ute och filmar och kör med sin husbil. Jag är väldigt avundsjuk, är jag. Men så är det. Jobbar man som jag gör med föreställningar på helgerna så ja. Och frun jobbar på vardagarna. Då blir det inte mycket möjlighet att köra husbil på helgerna. Så man får ta all tillfälle i akt man kan få. Vi är också idag på väg ner till och hämta dekaler. Eller vinyler som också kallas för. Som man kan sätta på en bil. Min plåtis som jag sitter i nu, den är ju vit. Inte speciellt kul färg. Tycker jag. All skit syns på den. Man får tvätta ofta. Men vi ska ta och har beställt lite dekaler till denna bilen. Och i nästa film så ska vi faktiskt ta och visa lite grann på hur man kan sätta dit de här dekalerna. För det där är lite knepigt. Om man inte riktigt vet hur man gör. Och det finns ju en uppsjö med företag som skär ut såna här dekaler till sin bil. Och hur man sätter dit dem där, det kan vara som sagt vara lite trixigt. Jag tänkte faktiskt att jag skulle visa hur jag gör. Och jag är helt övertygad på att det finns säkert flera andra sätt att göra det på. En del kanske till och med lämnar in det till ett företag som gör det. Men många gånger så kan du faktiskt göra det själv. Och det är inte så där hiskligt svårt. Bara man vet tekniken. Så de ska jag hämta idag. Och sen så i morgon så ska jag ta och sätta dit mina dekaler. Och den här bilen, den kommer att vara fullt klistrad med massa olika klistermärken på sig. Är tanken. Den har lite grann redan faktiskt där bak på YouTube-kanalen. Men det kommer att bli lite flera dekaler på den helt enkelt. Ja. Sen så håller vi på med en nyårsrevy. Som ni märker så är det mycket scenkonst just nu. Förra året så startade jag tillsammans med några andra igång en ideell förening som heter Karlskronarevyn.se. Jag kan lägga en liten länk här också till deras hemsida. Där vi kommer att köra en nyårsrevy i Karlskrona i januari, premiär 14 januari. Och vi sitter just nu och skriver och spånar ihop de nya numren. Och lite spännande faktiskt att titta på nyhetsflödet och se vad det är för några grejer som händer. Och så kan man göra lite nummer av det. Så har man vägarna förbi Karlskrona så kommer jag spela 5 föreställningar nere i Sparresalen. I Karlskrona då med premiär som sagt var den 14 januari. Ser fram emot att göra detta. Det var några år sedan nu jag stod på scenen och gjorde nyårsrevy. Men har mest varit barnteater. Har det varit. Sen har jag flera projekt när det gäller scenkonstprojekt på gång också. Men det finns ju anledning att återkomma till det. Så det ser vi fram emot också. Modgåta bland annat. Det är det som kommer efter nyårsrevyn. Och det är det så att vi hade möte om igår med hela den ensemblen och finns ett nytt manus skrivet på det också. Så att spännande, det händer saker hela tiden. Framförallt runt mig gör det. Men jag hinner inte med alltid att göra YouTube-filmer.
Men nu får ni i alla fall en YouTube-film så ni vet lite läget vad som är på gång. Det känns ju ganska bra. Mm. Men mera husbil blir det. Så för er som ser det här för första gången så finns det väldigt mycket. Och jag märkte också en grej som ni kan få som tips. Under filmerna så brukar det finnas, beroende på om man tittar på datorn eller om man tittar på en telefon eller en platta, så en liten pil, det står antingen mer eller en pil ner och så står det beskrivning. Och i den här beskrivningen så där skriver väldigt många YouTubers information. Länkar lägger de, lite beskrivning om vad det är för något filmen handlar om eller tipsar om någonting mera som pratas om i filmen. Så mitt tips är att klicka på den här beskrivningen väldigt ofta så ser ni vad det står där. Jag brukar vara flitig med att lägga upp information så att man kan läsa mera om det som sker i filmen. Så det kan jag tipsa om också. Och går man in på min kanal och man undrar vad har Peter och hans familj hittat på tidigare, då finns det en liten flik som heter video och då får ni upp alla videos. Så där finns tester, det finns restips och det finns scenkonst för er som gillar det. Och det finns olika spellistor för de olika grejerna. Och det som är väl högst aktuellt nu i den här årstiden, det är väl vinterdäcken. Så jag lägger en litet kort här uppe så kan ni se den filmen som handlar just om vinterdäck som jag gjorde förra året. Och den är i allra högsta grad aktuell fortfarande. Det var allt om vinterdäck. Det var en väldigt bra film om jag får säga det själv. Fick väldigt mycket feedback på den också. Och vi finns ju på Instagram också. Och jag tackar ödmjukast för alla er som skriver. Och det är jätteroligt. Det går inte en dag utan att vi får ett meddelande på Instagram när man ställer en fråga eller man undrar något eller man letar efter något eller ger oss tips på vad vi ska göra film om. Så går man in på vår Instagram-konto, ni ser här, livet på och utanför scenen. Så kan man skriva meddelande till oss där vi och följa oss där också. För det är ofta där som de snabba uppdateringarna kommer igen i egenskap av en bild och lite text. Många gånger så kommer den film också, men den kommer lite efter när vi har klippt färdigt den. Så från denna gången till nästa gång så säger jag, ha det nu bäst allihopa, så ses och hörs vi någonstans. Och ser ni oss på vägarna så tveka inte, ta och kom fram till oss och presentera, säg hej. Det var jätteroligt ni som kom fram på Elmia och sa hej till oss. Jag blev väldigt glad i hela hjärtat när man fick träffa er och fick ett ansikte på er. Och fick feedback också på våra filmer. Och tips på vad ni vill att vi ska göra mer filmer om. Så det känns jättekul. Så ha det nu bäst så ses vi i nästa film. Hej då!